Big eight.
Gör bara som man säger. Den vita är den vi har. Man blir inte yngre heller. Skönt att komma ut, eller hur? Ja, det är skönt att springa upp kanske andra halvleken. Ja. Man fyller 42 år, så jag har min tredje match i... Jag kom hem från Grekens Liga i veckan. Okej. Ta vatten, det brukar vara... Precis! De spelade inte förra året.
Bara för att bygga förtroende som inte känner sig rätt. Så det är bara enkla saker. Jag sitter ner på dressen och då går vi ut. Och sen 10 tacklingar var. Att de går in och sen cheek to cheek. Och sen en boom och sen 10 sidan, en sidan. Och sen de får tackla mig. Så jag gör det att de känner stort. Så jag låter dem, efter de tacklar varandra så låter jag dem tackla mig. Så de var i samma lag, men de spelade mot varandra en match. Mina grabbar fick inga tacklingar när de spelade de första 3 matcher. Förutom Nikos tacklade Didi i sista matchen. Så de var fortfarande lite vissla. De förstod inte riktigt hur det skulle gå till. Men nu vi spelar lite mer hemma och lite skoja och sånt där grejer. Så. De tycker det är kul att springa runt och tackla, för att de är ganska lata av sig. Men när jag tar dem, jag är överraskad att Didi har tagit dem. You'll see aggressive. Left!
Georgia, Georgia, left! Georgia, left! Over! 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 About to Joel, though! Hey, man! Oh, God, run! Hug it! Break! Line out, boys. Line out, boys.
offside. Guys, knocked off. We
Thank you.
Green ball. I want it.
They're always, I'm never carrying their weight, sir.
Good work, Paolo. Yeah, I was just gonna ask.
Hey, Paulo. Yeah, no, no, I know my words. I just saw Paulo pass the ball. I go. No!
Good job, boys. Stay 20! 20, stay! Hit yourself, hit yourself! Hit that right off! Paolo! Grab it! Grab it! Come on, come on.
Rasvan, vänta! Jag slog i huvudet. Ja. 2 minuter. Ta lite vatten. Jag smakar i huvudet. Dels får du mer kraft och dels får du mer rakt upp. Det har blivit bra, eller hur? Vi springer åt som fan. Okej, men det var ingenting. Nej, det var bara på tiden nu. Vi ska låta Rassan få lite tid också. Ja, eller hur? Riktigt bra, riktigt bra. Jag gjorde alla sist för honom. Ja, eller hur? Det är ju fantastiskt att få fram på köpet. Eller hur? Riktigt bra. Riktigt bra. Bra kontroll då. Just att du tar ett lugnt där du, som du ser runt, om du måste lägga tillbaka bollen så gör det, men liksom, boom, att du kommer ner på marken och sen... Vi tar in nästa break. Det var ett slös när du började fälla kvar. Hade jag sprungit på att jag sprungit med alla fel. Ja. Well, no pasa nada, hijo, que acá. Estaba por usted que tengo un tombo. Ya voy, ya voy. Come on, boys, back squad. Rasvan, in i andra ledet, Micke till tredje ledet, Anton in i första ledet. Rasvan! Anton! Första led! Micke, tredje led! Anton! Första led! Eller hur?
Deras boll, Sebastian. Deras boll. Please!
Kindvar! Kindvar! In the rock, cash in, man! Oh!
Ball nu. Forward. Forward ball. Du ser jävligt intresserad ut. Calm down. Guys, we're on the line.
Hitting the gap, quick ball, hitting the gap, quick ball.